Hej alla, välkomna till en video på kanalen. Idag ska jag in till Rådås stad, för jag är Rådås. Och idag då ska vi in till Rådås stad, yes. Så nu ska vi gå och hämta vatten och sen ska vi hoppa på en buss till Rådås stad. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be done with morning. Så nu är vi på väg till bussen då ju. Yes. Jag vet inte ens var bussen är. Så nu stannar du lite på vägen och tittar lite här. I en affär. Sämst. Ah, ja. Här är Lova. Den är snygg. Hello. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket. Got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it. Moving so phenomenally. Come on, like the way we rock it. So don't stop. And under the lights when everything goes. So nu går vi här till havet och se om det finns något ställe att äta. Ja, vad kul. Ja. Kan du stå bara med på ryggen på dig? It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. I don't need no reason, don't be control. I fly so high, no ceiling when I get. Yeah. Nu har vi hittat ett matställe. Så nu har vi ätit och nu ska vi till bussen och åka hem. Yeah. Oh! Going here 50% off. Yes. Här finns han. Där finns Maria Ricka. Det var där vi var. Det var där vi var. Nu ska vi komma på först på bussen så vi får prata på bussen. Ja. Vi är vid busshållplatsen. Ja. Det behövs. Doing it the way I wanna. I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be done with morning. Ska vi gå äta frukost så. Yeah. Så när vi är klart och nu ska vi bada. Not giving in. On and on, no, no, oh, oh. It goes on too long. Not giving in, not giving in. You're just one more in the crowd. You don't know me, so what do you mean I'm crazy? Do I make you crazy? I won't waste more time. Speak from your core. I think that you're the crazy one of all the crazies. One more in the crowd. I'll never get used to how you look at me. Do you realize that it's obnoxious? Even the words not spoken leaves a scar inside of me. Oh, it goes on and on, not giving in, not giving in. On and on, no, no, oh, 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 it goes on too long.
Så nu ska vi gå och spela tennis. Woho! Nu ska vi bara hitta här. Vad är de någonstans? Vad är de? From my city, off from my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off. Det kommer bli så jävla varmt, men vi ska upp på det där berget imorgon. Det kommer bli så varmt alltså. Vi ska gå upp där. Det kan kanske vara 2000 meter och vi ska upp dit. Och det är typ 36 grader. Ja. Det var. Vi stannar alltså lite slapp på vägen. Det är alltid bra innan man ska spela tennis. Ja, men. Rest your head. Close your eyes. You are right. Just lay down. Så nu har vi spelat färdigt tennisen. Och nu ska vi på vattenjumpa. Men det kan jag typ inte filma. För jag vet inte var jag ska ställa kameran. Men doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn. But I won't be done when morning comes. Nu ska vi gå och äta. Nu ska vi gå och äta. Så, då har vi ätit upp. Och nu ska vi, jag vet inte, gå och bada. Ska vi? Vi ska gå och bada. Ja, det ska vi. Och sen, vet jag, sola och bada. Okej, nu är planen så här. Klockan är 6:30 tror jag. Och nu ska vi typ gå och äta. Och efter det ska vi gå in till någon typ stad. Som ligger typ 10 minuter att gå härifrån. Så det är inte så långt. Och sen ska vi vara där och gå i affär eller typ. Ja. Så nu ska vi äta. Och detta är min mat. Så yes. Nu är vi i stan och nu ska vi leta efter en tröja till mig. Yes. Nu har vi hittat en tröja och nu vet jag inte vad vi ska göra. Leta efter väska. Leta efter väska ska vi. En Ralph Lauren tröja. Och Ralph Lauren tröja till Lova. Och väska till Ellen. Yes. Jag tänker helt enkelt avsluta vloggen här. Vi ska inte göra något mer fel så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera så ses vi nästa video. Hej då! On and on, not giving in, not giving in. On and on, no, no, oh, oh. It goes on too long, not giving in, not giving in. You're just one more.